Hejsan, idag ska jag göra ett kort och det är till en liten tjej. Så jag tänkte att sånt här vimplar kunde väl vara trevligt. Så den tänkte jag använda, den Dyson, och den har jag köpt på Reprint. Sen tänkte jag stansa ut hennes namn med Tim Holtz små bokstäver, jättebra. En kortbas, fyrkantig, och så har jag papper från Reprint. Lite blandade kollektioner. Och jag tror jag använder den prickiga. Och så har vi den här Daddy's Girl Collection. Samma kollektion som den. Kanske använder lite av den, men så tycker jag om ränderna. Ränder och prickigt. Och sen har jag faktiskt Pion Designs färgade cardstock. Som jag tror jag använder, som passar bra till. Då har jag skurit till mitt bakgrundspapper som jag väljer ha prickigt. Sen har jag slät cardstock och den är 3x3 och mönsterpappret är lite mindre. Så jag sätter den där. Sen är det 2,5x2,5 inch då alltså. Så jag blir den. Och sen har jag en som är 2x3. Jag sätter den nu så. Överlappa varandra lite. Och så har jag lite blommor jag ska sätta här. Och sen har jag stansat ut den. Den skulle hänga här. Lite grönt från Tim Holtz Dyes. Och här är namnet som jag stansat ut. Och det jag använder till att montera ihop det är bokbindarlimmet och tejp. Inte så mycket lim.
Då var kortet klart till Daisy. Men sen fanns det en liten Astrid också. Hon behövde också ha ett kort. Så jag gjorde ett till henne också. Det är samma papper. Lite annorlunda användning av dem. Så ni ser prickarna där har hamnat på en panel där. Men där är tre olika så kallade paneler med mönsterpapper. Och likadant på den. Namnet med. Det som skiljer dem åt är det här att jag har vimplarna på den. Medan här har jag en doily i spets. Blommorna är också snarlika. Jag tycker det är roligt att se hur olika kort kan bli fast man använder samma papper. Och att leka med olika mönsterpapper som man inte tror passar ihop. Men när man gör så här så blir det bra ändå. Det ser levande ut. Detta var vad jag hade visat er idag. Tack för mig. Hej då!